Hej och välkomna till Linet, det är jag som är Johan och idag ska vi välkomna RTX 2060 som släpptes häromdagen. Vi tänkte bara egentligen sammanfatta vad de nya grafikkorten har för någonting under huven och se om det är någonting som kanske passar dig och är en lämplig uppgradering från ditt kort. Och RTX 2060 är minstingen i RTX-familjen, men den har alla nyheter, alltså GDDR6, vi har Ray Tracing och vi har de här smarta teknikerna såsom DLSS och Variable Rate Shading. Och RTX-korten har egentligen tre huvudsakliga delar. Man har det vanliga chippet för rasterisering och så har man då tensorkärnor som man använder till bland annat DLSS och så har man RT-kärnorna för Ray Tracing. Har ni inte sett våra genomgångar av dem så kan vi snabbt sammanfatta. Ray Tracing är strålspårning som de själva kallar det och det är helt enkelt att man beräknar hur ljus rör sig inuti ett rum och så beräknar den hur den kommer studsa mot en yta. Så här får man helt realistisk ljussättning och skuggor istället för artistiska som man har fått tidigare. En annan ny smart teknik som liksom Ray Tracing sker på nya kärnor som inte sitter på det huvudsakliga chippet är en teknik som heter DLSS. DLSS är en ny typ av uppskalningsteknik som man använder för kantutjämning istället för traditionella TAA. Fördelen med den här tekniken är att den ska kunna ge samma resultat, om inte bättre, samtidigt som man sparar in väldigt mycket på prestandan på grund av att man gör det här på ett annat chip än det huvudsakliga. Så det huvudsakliga får mer rum över för att trycka ut fler bilder per sekund. Båda de här teknikerna är väldigt nya, men nu finns det faktiskt ett test på DLSS som Gamers Nexus har gjort som vi rekommenderar att kika på. Fortfarande en del skavanker, men man ser redan nu upp till 20% bättre prestanda, vilket är ett rejält hopp bara genom att lyfta ut den arbetsuppgiften till de nya kärnorna. DLSS är också på väg både till Battlefield 5 och Anthem och en rad andra titlar. Så får vi se hur det presterar i de titlarna, men nu när vi redan i första iterationen har fått 20% bättre prestanda, förvisso med vissa små defekter, så kan vi förvänta oss att det kommer bli rejält mycket bättre i framtiden när de har finjusterat den tekniken. Och varför jag tog upp de här teknikerna igen är ju för att man behöver ha det i åtanke när man jämför RTX 2060 mot tidiga generationer i ren prestanda. För på grund av de här nya kärnorna så kan du ju dels få mer ögongodis, men du kan även få bättre prestanda som man inte kan jämföra med de äldre generationerna. Så ha alltid i åtanke när du ser två jämförelser. För de jämförelserna är alltid ren prestanda mot ren prestanda på huvudchippet och tar inte de ytterligare chippen i beräkning. Och i ren prestanda så har 2060, precis som sina stora syskon, gjort ett rejält hopp i jämförelse mot Pascal. Jämfört mot 1060 6 GB-versionen, ja, det är skillnad mellan 3 och 6 GB-versionen mer än bara minne, så vi kommer jämföra med 6 GB när vi pratar 1060, så ser vi upp till 50% bättre prestanda, om inte mer, i vissa fall till och med. Och då är det räknat på ren och skär prestanda utan att ha de nya teknikerna i beaktning. Med andra ord så får man i titlar som har stöd för till exempel DLSS ännu större prestandagap, men redan utan DLSS är det över 50%. Och 1060, föregångaren, var ju ett perfekt kort för Full HD-gaming, klarar av de flesta moderna titlarna i över 60 FPS med högsta inställningarna. Men nu med ett 50% prestandahopp så funkar även 60-serien för 1440p-gaming som blir mer och mer vanligt som standarden för gaming. Med andra ord så kommer den klara 60 FPS i majoriteten av moderna titlar på högsta inställningarna. Eller för dig som vill ha så mycket FPS som möjligt så kommer du få ännu mer om du kör i Full HD. Men nu är du ute efter att spela ett specifikt spel så rekommenderar vi alltid att kika på recensioner såsom Sveklockers recensioner. De testar en lång rad olika speltitlar i olika upplösningar så att du vet exakt vad du kan förvänta dig av ditt kort. Med andra ord så är RTX 2060 ett utmärkt val både för Full HD och för 1440p om du har tagit steget upp till den upplösningen. Men sen finns ju även Ray Tracing att ta i beaktning och där är det inte ett 1440p-kort utan ett Full HD-kort. Finns i och för sig bara ett spel som man har kunnat köra riktiga tester med och det är Battlefield. Och med Battlefield i Full HD med ultrainställningarna på så når man inte 60 FPS med 1440p utan bara med Full HD på DXR Low. Där får man 66 FPS i medel och slår du på maximalt med DXR, vilket är inställningen för Ray Tracing, så har du i medel 55. Så i 1440p så rekommenderar vi att stänga av Ray Tracing ifall du vill hamna över 60 FPS, men i Full HD så ligger du på spelbara frame rates med på. Men det är läget som det ser ut nu med Ray Tracing som är en tungdriven teknik. Men som vi såg bara egentligen första patchen på Battlefield som hade med Ray Tracing att göra så fick man ett rejält prestandahopp så man kanske kan förvänta sig det en gång till. Vi får se hur det blir med det.
Men just nu så är det bara Battlefield som man har kunnat testa raytracing med, men det kommer ju nya titlar som kanske inte är lika krävande som Battlefield, eller så kanske det inte är titlar som man måste ligga över 60 fps, till exempel en äventyrstitel så klarar man sig gott på exempel 40. Då kanske man hellre vill ha det här ögongodiset än mer fps. Så håll utkik efter tester i framtiden, för raytracing är nytt och det kommer ju förändras mycket över tiden. Ja, och vem ska uppgradera till ett RTX 2060 då? Sitter du på ett Pascal-kort, alltså ett GTX 10-serien, så motsvarar det här ungefär ett GTX 1070 eller 1080, plus att du då får raytracing och DLSS. Sitter du på ett 1060 6GB, alltså föregångaren till denna, så kommer du se ett 50% prestandahopp om du går upp till 2060. Hoppar vi tillbaks till en generation tidigare och kikar på till exempel GTX 980 som i princip är identisk med 1060 6GB prestanda, så får du samma hopp där, alltså 50% uppåt minst. Och hoppar vi ner i 9-serien och kikar på till exempel 970 så får vi uppåt 90% bättre prestanda om man uppgraderar till den här. Samma gäller ju även andra grafikkort i samma klass där, till exempel GTX 780 Ti, Radeon R9 390, kommer du se nästan en dubblering om du hoppar upp till ett RTX 2060. Och ska du bygga nytt med ett RTX 2060 som ligger i övre delen av mittensegmentet prismässigt, så hade vi i alla fall rekommenderat att para ihop det med till exempel en i5, en Ryzen 5 eller en Ryzen 7. De processorerna är runt 2-3 tusen kronor i prisklassen. Och med de här rekommendationerna så utesluter vi inte att det kommer funka utmärkt med andra processorer, utan det är bara en rekommendation för vad vi anser är en bra balanserad dator med en bra ratio mellan hur bra processorn är och hur bra grafikkortet är och hur bra de kommer åldras tillsammans. Och vi har ju redan nu ett brett sortiment av RTX 2060-kort som vi kommer länka till nedan på en samlingssida där vi har allihopa. Men vi kommer ju även gå igenom ett par av dem. Vi har tänkt gå igenom de här två från Gigabyte och Asus, eller Asus ROG. Sedan så finns det ju även EVGA och till exempel MSI som har flera bra modeller. Så hoppa gärna ner och kika på den sidan och gotta dig och kanske hitta något som passar dig. Och sitter du på YouTube så kommer vi även lägga till en länk till Sveklockers prestandaindex och till recensionen av DLSS som Gamers Nexus har gjort. Men nu tackar jag för mig, jag är Johan på Inet och vi säger välkommen till RTX 2060. Vi ses nästa video, hej då!